Ja, Theo, då är det alltså dags igen. Ja, nu är det höst och snart skördefest. Ja. Då är det dags. För löktavlan. Precis. Vilket år i ordningen talar vi om? Det här är 8:e tavlan som jag gör. Så det är 8:e året. Oj. Och varje tavla har krävt ungefär hur många lökar? Mellan 5 och 6 tusen lökar. Är det. Nästan ett ton. Ja. Och lika många skruvar då förstås. Ja, just det. Du är ju konstnär. Du har alltså skissat och ritat på årets motiv. Ja, absolut. Och jag försöker som alla reportrar att fråga, vad föreställer det? Ja, det är alla frågar det. Och alla vet också att jag säger att det är hemligt. Är det, det hemligt? Men det är som vanligt då, och alltid har varit, om södra Ölands odlingslandskap. Det är ju det som är grunden i motivet, och sen så har jag alltid försökt hitta någon aktuell händelse som jag kan koppla till det här då. Till exempel när kyrkan är invigdes. Det året var det kyrkan och det. Och jag hade också vindkraftverken när det var, och kvarnen då som också var väldigt aktuellt i året. Ja, just det. Jag gör ett nytt försök. Årets koppling då? Ja, den har ju också naturligtvis en lokal koppling och en aktuell händelse. Sådär. Och det är? Ja, det kan man fråga sig. Ja, du är konsekvent. Ja. Jag har fått den frågan så många gånger och så mycket från så många. Okay. Så att man har en reflex att säga ja, det är du. Ja, det är som en sväljreflex. Ja. Mm. Nu ska vi göra en liten närbildstagning av en lökborrning. Okay. Hur jobbar du? Det vill alla se. Då ska du få se det. En skruv. En borrmaskin. En skruv. Skruvdragare kallar jag det. Skruvdragare, ja. Sätter jag i skruven. Popp. Ja. Och sen ska stackars löken tryckas på. Så, färdigt. Vad bra, den satt ju som en smäck. Ja. Och en sista gång, årets motiv, det är alltså? Från odlingslandskapet på Öland. Ja. Säger alltså Theo Jansson, årets och alla års löktavleskapare. Yeah.